Ja, nu är vi tillbaka igen och den här gången så tänkte vi såklart prata om hur företag och organisationer kan hålla igång sin försäljning och upprätthålla sin information ut till sina medborgare i sådana här kristider. Och vi tänkte då lista några tips och råd som vi tycker där man snabbt kan använda sig av digitala verktyg för att fortsätta sin verksamhet. Om vi då börjar med på företagssidan. Yes, alltså först så ska vi väl kanske säga då att det är oerhört tråkigt det som händer just nu, och det drabbar ju många människor på många olika sätt. Och framförallt så börjar det också drabba människor på det sättet att folk blir varslade och kanske i värsta fall även av med sina jobb. Och vissa branscher slår ju detta givetvis hårdare mot än andra. Och då är det väl än viktigare att vi alla hjälps åt och se till att vi fortsätter att göra så mycket affärer som det bara någonsin går och erbjuder våra produkter och tjänster, men att vi kanske gör det i andra kanaler. Och tittar vi på några snabba enkla exempel, och det här är ju saker som vi alltid pratar om, så kan man ju givetvis då ställa om sin personal som kanske jobbar i fysiska retailbutiker till digitala medarbetare. Det vill säga att nu kanske de inte kan ha butikerna öppet i samma utsträckning eller kanske inte alls. Och istället för att möta kunder fysiskt i butiken så möter de kunder istället digitalt. Stora varuhus som Ikea bland annat skulle ju kunna ha väldigt många människor som istället då sitter till exempel och hjälper till med en chatt så att kunder fortfarande får hjälp men kan handla digitalt. Och man kan också jobba med olika typer av digitala planeringsverktyg då, och erbjuda kunderna tidslottar när de kan boka upp en tid och få liknande rådgivning som man har idag, men man kan jobba med till exempel co-browsing eller man kan jobba med video och så vidare. Vi har ju en stor kund som jobbar bland annat med garderobsinredningar och så vidare och gör detta väldigt framgångsrikt digitalt redan idag. Där kunden har tillgång till en digital kalender, kan boka upp en planerare och sen sitter man tillsammans och jobbar. Och planeraren sitter på kontoret eller hemma och kunden kan sitta hemma. Så att det är ju bra på många olika sätt då. Och där ser vi också nu ett väldigt, i vissa branscher ser man väldigt ökning såklart, det är folk som börjar handla online ju. Ja. Och då gäller det att ha verktyg som man på något vis kan organisera sig och skala upp snabbt. Som du sa, ställa om butikspersonal kanske till så att de hjälper till online istället. Ja, och de flesta företagen idag, de har ju en webbsida, de har sina produkter, de har sina tjänster som de redan erbjuder. Nu handlar det bara om att ställa om så att man har personalen närvarande där också. Och det är någonting som går oerhört fort. Det tar inte många timmar att utbilda personalen i att använda den typen av verktyg, och det tar inte speciellt många timmar att sätta upp det heller. Så att här kan man göra en förflyttning väldigt, väldigt, väldigt snabbt. Se till att medarbetarna fortfarande håller igång och jobbar och fortsätter att sälja så att fler människor givetvis kan behålla jobben i tider som dessa. Så att 2 ganska enkla exempel. Sätt mer personal i digitala kanaler. Jobba till exempel med det enklaste som är chatt. Eller tillgängliggör personer som är mer kvalificerade säljare via en digital kalender, och så kan man mötas digitalt. Och tittar vi då på organisationssidan, på myndigheter, kommuner och sånt här som har ett ansvar att hålla igång sin verksamhet under kristiden och ut med information, så är det samma sak där. Det första jag tänker på är att flytta de fysiska mötena till digitala möten, och det har vi pratat väldigt mycket om då. Men också igen att här finns en möjlighet med, så som systemen är byggda, att snabbt kunna skala upp det här. Och då har vi också tidigare pratat om att det här är bra ur miljösynpunkt, för man slipper resa. Nu kan man inte resa ju, så att det löser ju det problemet. Och sen så ett personsäkerhetsperspektiv där det kanske är lite ett känslig information man ska diskuteras under mötet, och det kanske inte alltid är så bra att mötas fysiskt av säkerhet. Här är det då ur ett hälsoperspektiv såklart ju att man smittar ju inte så mycket på digitala möten kan man säga. Nej. Och en liten observation är, för några dagar sedan så körde vi förbi här en myndighet där de hade flera 100 meters kö. Folk stod nära varandra och de skulle in och träffa då personal på den här myndigheten som kanske blev smittad, och det blev liksom går att undvika då genom att flytta de här mötena digitalt. Precis. Man kan ju identifiera sig också idag via BankID, så att man kan se till att man har säkra digitala
digitala möten. Och det finns en del myndigheter som redan idag använder bland annat våran teknik för att göra det här. Men här kan man skala upp det här ännu mer och snabbare och på så sätt se till så att personal som kanske behöver jobba hemifrån kan fortsätta jobba hemifrån, men folk slipper mötas fysiskt. Och sen är det såklart att trycket på webbsidor om information, tar till exempel Vårdguiden, den ökar enormt i situationer som den här. Då att man jobbar kanske med effektivare digitala kanaler istället för telefon. Där telefon är ju 1 till 1. Man har ett samtal. Medan som man då, en digital kanal som chatt, du kan ha upp till 3-4 samtidiga dialoger igång. Och många av de här frågorna som ställs är ju samma frågor som kunderna har, som medborgarna har. Och då kan man ju korta ner utbildningstid på personalen och tid i dialog genom att ha snabbsvar såklart. Och vill man dra det här längre så kan man ju automatisera det här genom att ha kanske någon chatbot som tar de vanligaste frågorna för att ge då handläggare mer tid att ta hand om de mer komplicerade och viktiga ärenden. Precis, men bara att införa en chatt och ha ett antal standardsvar för rådgivarna som sitter där är ju enormt effektivt. Du kan aldrig göra det på telefon. Nej. Därför du måste svara samma sak om och om igen. Och precis som du säger, att det är alltid bara 1 till 1. Och det blir ju en effekt också av att när det står i telefonköer liksom man inte kommer fram, det ökar ju oron. Så det är inte en bra medborgerlig service tycker jag i kristider. Verkligen inte. Okej. Så att några snabba tips och väldigt mycket handlar egentligen om att använda kanske samma typ av teknik, det vill säga boka digitala möten, möts digitalt, men jobba mycket mer med en chatt också. Ja. Ställa om fysisk säljpersonal till digital säljpersonal och se till så att traditionella myndigheter, kommuner och så vidare att gå och använda mycket mer chatt istället för telefonkanalen, därför att man kan skala den på ett helt annat sätt. Så att alla blir friskare snabbare, så att vi får igång försäljning och vi får igång samhället igen. Ja, precis. Folk lider mycket av det här och man kommer lida ännu värre om man blir av med jobbet. Okej. Tack för oss och håll er friska. Yes. Så hörs vi snart igen. Det gör vi. Ha det bra. Hej. Hej.